Ja, är det någon mer som behöver hjälp? Nej, ingen annan behöver hjälp. Va? Oj, hur gick det? Det gick bra. Jag vet inte om någon annan behöver hjälp, men jag behöver inte hjälp nu. Aha, okej. Jag ska nog gå och se hur det går för Filip. Blixten. Blixten. Jobbar du? Nej. Bra. Det är inte bra. Du får gå. Fortsätt nu, okej? Så ska jag gå och se hur det är med dem. Filip? Ja, är du klar? Ja, jag är klar med dem. Bra. Då kan du ta dem. Med och så. Ja. Här. Bra. Då kan du ta och... Då kan du ta och sätta dig och plocka. Okej. Vad är det jag ska ta upp? Engelska. Okej. Så. Vad ska du? Förlåt. Det ser bra ut, men jag kan rätta det sen. Kan vi lyssna på musik? Okej, jag ska bara se vilken som är passande. Vad är det här för låt? En riktigt bra låt. Fortsätt nu att jobba. Det är min favoritlåt.